Hej och välkommen hit. Det är och i böcker kan man berätta om väldigt olika saker och det kommer vi göra den här sändningen också. Vi ska börja med porr och framförallt livet som porrstjärna. Jag bjudit in en av de mest kända porrstjärnorna som har också skrivit om sitt liv och det är Johanna som egentligen som porrstjärna heter. Puma Swin. Puma Swede. Man kanske ska börja, innan man börjar prata om dig som porrstjärna... Nu har inte vi lagt ut något efternamn på dig, och det har du sagt att det vill du inte. då blir man ju nyfiken. Varför då? Eh, för att Det har hänt, tyvärr, att folk dyker upp eh, hemma hos eh, min syster. Och det kommer diverse brev, och bilder och tidningar. och, så vidare. och Det är mm. alltså, utav respekt för henne också. Så... Folk som kan vara obehagliga? Och ja, men, har alltså, det, har inte varit, det har inte varit fallet. Men man vet att det är folk som kommer gå och ändå på och mm. ja, knacka mm. på. Då, –"...då borde du kanske veta att hon bor i USA." Mm, för Det är där du bor, i Los Angeles. Precis. Du, eh, vi ska titta lite grann på... Eh, för I din bok beskriver du ditt liv. –där Du är en hästtjej och sen så blir du en porrstjärna. Och, eh, Innan jag börjar med det tänkte jag faktiskt börja be, be dig beskriva en dag på jobbet. Du går på måndag till jobbet säger vi mm. i Los Angeles, och vad händer då på ditt jobb när du kommer? Du menar att det borde vara skillnad för din och min Jag arbete. tror att det är skillnad, men det är det som blir intressant. Det låter så när man läser boken alltså. Jo, men det är någon skillnad. Nej, men det är, man, vi brukar skoja när vi ska jobba man säger shit shower and shave. Så man börjar med en grovlig rengöring, duschar och ser till att man är renrakad och hygieniskt ja, ren och redo. Och sen ren och hel, som man sa förr. Ren och hel, mm -hmm. kanske man ska säga. <laughs> uh -huh. och, eh, man kommer till sättet där eh, man eh, presenteras. Då. Om vi ska jobba ihop så får jag se ditt test, du får se mitt test. Att Vi båda har testat oss. Vi kollar på id-kort så att du är vad du säger att du är. Vi skriver under papper på att... vi... Den vill... du ska då ha sex med? Precis. Mm. I det här fallet du. Ja, det görs, <laughs> okay. ja, ja. Och Sen eh, skriver vi under eh, lagliga dokument. Då att ja, men Vi är medvetna om att vi kommer att ha sex och det här kommer hamna på dvd-webbsidor. och Vi frånsäger oss rätten till det här materialet. Och Sen eh, går vi vidare då vad, vad vi ska filma, vilka positioner. Vi ska filma och vad handlingen är om vi har några repliker. Mm. Så frågar vi varandra, är det någonting som du inte vill att jag gör på dig? Är det någonting som du föredrar att jag, mm. jag gör? Och så vidare. Och sen ofta så börjar man att man tar stillbilderna först. Och sen blir... Jag får bara stoppa dig lite där. Hur känner du när du går till jobbet? Liksom, du vet inte vem jag är. Och ibland är det en kvinna, ibland är det män. Jo, jag vet innan, du vet innan vem innan, det är ja. för att jag ska kunna säga om det är någon som jag kanske inte skulle vilja jobba med. För du har ett antal personer som du väljer bort Precis, man ja. har en nej som agenturen har mm. och då får producenten veta det innan att hon kommer inte jobba med de här personerna så ni måste hitta någon annan. Ja, vad kan det vara för personer som du väljer bort? Det kan vara att det handlar om att personkemin kanske inte funkar. Man tänder inte på den här personen är det så. Nej, man, det, att man har inte gjort en bra scen tillsammans. Han jobbar inte så som jag vill att han ska jobba eller en tjej som, som jag känner. Hon, det finns ingen kemi, det kommer inte bli bra. Jag har prövat det en gång och det var det inte bra. Mm. Det kan vara, vissa killar jobbar med andra män och då i vår bransch är det ofta då, försöker man att inte kombinera. Vissa gör det. Jag har valt att inte göra det. Att kombinera: jobbar med killar med som jobbar bögar, med tjejer och killar. Okay. Eh, det är bara ett personligt vad jag har gjort. Mm. Så ofta handlar det mest av personliga. Om, det, om inte kemin är bra, för att man ska ändå jobba väldigt mm. intensivt ihop. Ja, så Då vill man att det ska. Det vill man, ja, kan det vara, vara så här hygien och lukt och dofter. Allt med sånt där de som jag väljer bort. Nej, för de flesta är väldigt medvetna. Jag, jag vet själv att jag vill komma och presentera mig för dig och ju lukta gott och. Mm. Det är, så det är många. Precis, många det, är, det är väl nästan A och O. Det är, oftast är det inga problem. Och visst, det finns väl de som har dykt upp. Men eftersom vi ändå kommer att ha sex och det är väldigt öppet så är det... Ja, eh, Gå och kör en babywipe eller nåt. No. Alltså det, det, det är inget illa att kanske säga... att... Ja, men... Är man så rak då? Jo, men man är det. Vad är en babywipe? En baby wipe, en liten tvättlapp. Alltså innan man som tjej då, så har... Man, jag tror inte det existerar i Sverige. men Det heter som en dusch. Mm. och Det är som en flaska med, som vi fyller med vatten. Det finns redan en färdig lösning som man spolar rent livet med. Och eh, Sen efter så har man en baby wipe. Mm. Man... Så att man är ren, helt enkelt. Precis. Men nu, nu säger vi att Jag finns inte på din lista av dem du inte vill träffa. utan vi träffas <laughs> första gången. Och sen så står kamerateamet redo där när man har gått igenom allt jobban. Mm. Och sen är det regissören som bestämmer vad man ja, ska. Då, göra. Ja men då har man gått igenom vilka scener, vilken handling där och mm. så säger vi ja men det kan vara den här. Ja men vi intervjuar så plötsligt antas det mig för du tycker att jag ser så bra ut. Mm. Det kan vara en så simpel. I, i våra filmer så funkar vilken handling som helst i stort sett. Och sen ja, men då har vi gått igenom och det börjar kanske med att man man kysser varandra och eh, sen är det oralt och sen, och sen kör man och så har man eh, är det någon kille som man i förväg diskuterat vart själva slutsatsen ska läggas om det är ansikt eller bröst eller mm. vad det är. Alltså för vad, när man läser din bok så så är det ju bakom kulisserna så är det inte så glamoröst utan det är väldigt så konkret hur det här ska göras. Jo men det är det man det är, man alltså, liksom. jo, men det är det. Många Ganska osexigt nog... tyckte jag när jag läste. Jo det. men det är väldigt osexigt och många tror jag tror att är, ja, vi alla går där killarna går med ståndkamera, männen mm. får avsugning till höger och vänster. Och det är inte alltså att alla vill ju att det ska bli en bra produkt och hur ska vi få en bra, bra produkt? Du måste göra det här, och du ska göra det här och mm. det här ska vi avsluta. Så så, det... men, men sen när när det är klart så hur, hur brukar du känna då att det blev bra eller känner du det någonsin att det här kändes inte okay? Jo, men det har varit att jag har känt att ja men det här har varit inte en av mina bästa scener och det kan alltså menar, man kan vara trött, man kan vara det kan vara alla möjliga olika anledningar. Alltså man är mänsklig. Mm. Och, ja, men det kanske inte stämde med kemin. Jag menar... men, och, och sen går du hem då till din man, kanske. Mm. För då, nu, just nu lever du i en relation. Jag har precis träffat nån. Ja, lite, lite och, och hur gör man när man kopplar över till det privata, då? känslomässiga? Ja, men I bilen det är det switch on, switch off. Det är så alltså. Nej, men det... Jag är, jag är en väldigt likadan person när det kommer till film och i mitt privatliv. Men samtidigt är det ett jobb jag går och gör. Och sen kommer man, ofta de har alltid duschar och handdukar så att man kan göra det när man är på setet mm. eller så gör man det hemma. Men det på något sätt är det, jag tror inte det är så stor skillnad från när du har jobbat och du går hem. Och då är det liksom, då har man lämnat jobbet. Mm. Och och då gäller det att man har en partner som förstår att man har gjort det. Att jo. ett, ett jobb och inte. Jo, jag tror må många, det är väl en av de vanligaste frågorna jag får, hur skiljer man på sex när du är på sättet mm. och sex hemma? Mm. Men det men, känns helt olika för dig? Jo men det är det, jag, menar, det är jag när jag går på sätt så är det inte jag som styr över hur jag vill ha sex. När vi pratade igår så sa du bland annat att det här som kan bli konstigt på film, som man inte ser att man ligger på olika bord och det skaver i ryggen eller det blir obekvämt och sånt där. I det som bland annat skiljer jobbet från hemma. Jo, precis. Alltså det är... när, när man filmar för att det ska bli en, en scen. Alltså det ser ju ut med någon som hänger en takkron och blir påsad. Men det, det händer ju inte hemma. Alltså he, he, hemma vill ju att det ska vara bekvämt så ofta blir det med sängen eller soffan eller mm. köksbänken. Men jag menar, är det på ett sätt, det kan vara en lagerlokal som är svinkall. Men det ser superbra. Om ni ligger där mm. på cementen och det är, bara, det är himla kallt och det är väldigt hårt om. Eh, om, om ryggen, Men det, samtidigt blir det, man kommer in i det på något sätt, så att man glömmer lite det om det då är att man arbetar med någon som man har kemi med. Men Du, eh, du, du debuterade kan man säga ganska sent. Mm. Och eh, Hur gammal var du när du, när du liksom upptäckte att du, kunde, att du tyckte så mycket om sex? För Det gör det vad jag förstår. Du, du har varit sådär... Jag upptäckte väl själva sexet. att... Eh, att jag bara kunde ha sex med vem jag ville, det var väl runt en, när jag var runt 23-24. Wow. Som men, är ganska sent kan man jo, jag, säga. Ja men jag är väldigt sen med allting och sen, det är därför jag brukar säga till många att oroa inte, ni kan ta igen det senare. För att det är... Och då upptäckte du också att du gillade att göra det inför kameror, att vara naken när det är många, eller ha sex när det är många i rummet och sådana här saker. Alltså det gick inte så. Alltså... Nej, det förstår jag inte. Direkt från 23 till det. Men jag menar, om man hoppar fram till att de första gångerna du provade att filma? Precis. Alltså det, jag har alltid varit väldigt öppen. Jag gillar att stå i centrum. Jag, har ingen problem. jag gillar att prata och att höra min egen röst. kanske. Och det, det är som många säger, som jobbar inom det jag gör... Att av det som är upphetsande är att du har de här människorna omkring dig. Som ser det är det på. du går igång på också. Ja, men det är det, är mm. som uppträda på en scen. Alltså, så det gör det ju också. Ska jag säga. Ja, men, men precis, shower. nyligen ja. var det i Bitser och 12 000 människor och vi gjorde en show. Alltså det, det är sån kick så att det, det var ja ja ja. Mm. Så att det är alltså man går igång på det också. Och sen är den andra sidan eh, som man ju undrar över. En kollega till mig ringde dig när du skulle vara med här. Mm. Och var rädd och undrade vad du skulle säga. Det är en person som har haft sex med dig, men som är rädd, att, men som inte skulle hälsa på dig? Eller? Ja, i stort sett. Det är, precis. Alltså det är, vi har mötts privat, vi har haft sex, vi har umgåtts. Men eh, han påstår då att han skulle ha att förlora på att hälsa på Hälsa det, det skulle komma till kännedom att vi känner varandra. Ja. Och hur känner du då? Ja, men Det känns, det känns väldigt... Tro, alltså jag har lärt mig att acceptera det, men det känns väldigt tråkigt att du, du kan tänka dig att ha sex med mig och du, du vill umgås med mig och mina vänner. Men att om vi då ska, om vi har syns på stan och du sitter och fika med någon så skulle du ignorera mig. Mm. Och det man får väl göra valet då, vill man kanske har den här personen i sin bekantskapskrets längre. Är som jag säger, jag har förståelse för det. det Vissa saker har jag fått välja bort, eller även om inte jag har valt det. Men jag förstår att jag kommer aldrig sitta på receptionen på ett företag och säga hej, hej. Mm. Det, det har tagits bort och det har jag Sex valt. kan ju på många sätt det kan vara oerhört härligt och sen kan det vara omgärdat av skam och skuld och såna saker. Eh, och, och då tänker jag lite grann på, du verkar helt befriad från det. Annars skulle du inte sitta här och skriva en bok och, och njuta av att 12 000 mm. människor tittar på dig. Har det alltid varit så? Det... Eh, när när har kommit till sex så har det varit, har det nog varit annorlunda jag har, jag har inte alltid varit bekväm med min kropp och bara var alltså jag kommer när jag är yngre och tittar, så min mamma tittar inte nu. Och sen, eh, sen har det kommit mer och mer och sen har det nästan blivit gud kan inte jag få vara naken. Så när alltså var... jag var det skulle du gärna Nej, men men precis, ta det här. Det, nu? Ja, men, men, alltså, jag du, inte sk skulle inte ha ett problem med jag naken, för att vara naken Ja, men i stort sett så är alla ser vi olika ut och kollar nån på det svär. Alltså, det finns alla möjliga kroppsformer och färger och, alltså det är så många tjejer så säger men ser jag normal ut. Mm. Och jag hade också det jag tänkte jag bara, men alltså, jag vet inte. Och sen när man jobbar och man ser men jag så normal. Allt är normalt. Allt är normalt i din värld? Ja, men det, ja, men det, det finns inte... Men du, sen, sen har jag vet jag sen finns det sådana här filmer som Lilja Forever och där det finns, där man inte styr och har kontroll som du har haft hela tiden, för du kom in ganska sent i den här branschen, mm. där man tvingas eller luras in i det här. Hur reagerar du på sånt? Alltså det är, självklart är det väldigt negativt och jättetråkigt. Mm. Alltså jag kan du tr... se på en film om det är frivilligt eller om det är kvinnor som är tvingade till Har du ett sånt tränat öga? Jag tror att Det är väldigt svårt i vår bransch att tvinga någon till att ställa upp framför en kamera. Och nu ska för att Det krävs dokumentation. Alltså samtidigt kan man se om det är någon som trivs framför kameran eller som gör, eh, jag gör det här för pengar. Mm. Och det, det kan man se skillnad på. Mm. Eller om det är någon som tycker att det här är det bästa som finns. Alltså, jag är i himlen nu. Mm. Så det... Är det skillnad på USA och öststaterna som Lilja Forever sig. i? Eh, jag har aldrig varit i öststaterna men jag har folk som har producerat och har arbetat där. Och de påpekar väldigt ofta att lönen är väldigt mycket lägre. Och det känns som att de är där och vill ha pengarna och sen går de därifrån. Mm. Alltså de gör det minimala de behöver för pengarna. Du, sen pratade vi också om någonting som... Till exempel en sån sak som analsex är ju det som unga tjejer ibland idag känner sig tvingade... Du som berättade, mm. att du, upp, du har fått information, eller träffar tjejer som tror att det är så här det ska vara, att det är så här det går till. Om man inte riktigt är färdig för det, hur går det till på porrfilmen? Det kanske ser för lätt ut. Eh, alltså vi har ju... Alla förberedelser olika, olika. Oftast börjar dagen innan. Man äter inte från klockan sex. Och det sista man stoppar i sig är lite majs, för det kommer ut helt. Så att när man nästa dag sedan spolar rent så vet man att majset kommer ut. Man, är ren, och man tar eh, ofta ett piller mot diarré. Eh, innan man då ska filma så värmer man upp med... En dildo eller något liknande. För att man inte ska skada sig? Nej, men bara, för att, ja, men bara för att man ska vara Så alltså, Det är inte det vanligaste man gör. Alltså, för vissa är det väldigt vanligt, men som jag, det är inte någonting jag gör dagligen. Så att Då väljer jag att göra det för att jag ska vara bekväm när jag går framför kameran, och det underlättar. Mm. Och så, så att du skulle, det var väl det jag förstod på det budskapet till unga tjejer, att gör aldrig något som man inte vill, eller som man känns obekväm med. Ja, men jag, jag önskar att fler eh, tjejer skulle hålla ihop och att man vågar stå på så att Killar kommer alltid säga, din polare gjorde det här, och är det för en torrboll? Mm. Det är så tråkigt, alltså, jag vet att själv när man var yngre, visst har man blivit påverkad, men, att, att man kan stå på sig. Att, en A6, att Man behöver inte ställa upp på det. det jag säger alltid det, jag ska aldrig ställa upp på någonting, eh, film eller privat som inte jag eh, känner för. Det finns Inga pengar i världen som skulle ändra på det. Mm. Men självklart förstår att det är svårare när man är 13–14 och det är kompistryck. Ja, de ja, jag, jag vill vara populär, så att jag förstår det. Men på något sätt så hoppas jag, kanske inte via mig. jag vet inte. Kanske jag också kan hjälpa till och mm. säga att ja, men stå på er. Och vänta är ju ingen äh, nackdel. Precis. Stäng lucka två framöver <laughs> ett litet tag. Men du Vad tjänar du? Då? Jag är det bra betalt? Det är det. Ehm, jag kan bara jämföra. Eftersom jag har haft e, vanliga jobb när jag jobbade här. som säljare och rena med andra, så det, det jag tjänade i månadslön kan jag tjäna på tre dagar. Ehm, under en inspelning. Hur många, många filmer gör du per vecka eller många inspelningar? Det är väldigt då. Alltså nu våran bransch har också drabbats av lågkonjunkture. Men det är som det är inte bara att man går och spelar in film. Många tror att ja ah, men det är det enda du gör det du våras spelar in en film och sen är du färdig. Men det är så mycket jag dansar, jag har en avslutning av min snippa som jag får en procent på som jag säljer. Eh, det är videoblogg. Jag säljer underkläder. Jag sitter framför en webcam. –Du säljer begagnade underkläder också? –Precis! Mm. Det, är, nej, alltså, det, finns, det finns väldigt mycket man kan, man kan göra. Mm. Eh. Du, och sen har du Twitter. Hur många följare har du? Mm, jag tror jag vi har 130 000. Någonting. 130 000. En av dem som följer dig är faktiskt här som du så gärna ville träffa. Och det är Markel <laughs> god, som sa: åh vad roligt. Jag följer dig, sa du Vad hemskt roligt. Ja. Ni har mycket gemensamt, men, inte minst Finland. Det har vi gemensamt, men vi, vi har dock inte haft sex. <laughs> Nej, inte än. Vad är det som har gjort att du följer Puma? Det är för att hon är från Finland. Det, mm. sånt är, jag vet att det är löjligt, men så är inte viktigt för mig. Men, men, men sen också att jag tycker om hennes förhållningssätt. Men ska man jobba med pornografi så, så ska man äga situationen, tror jag. som tjej. Man, man ska liksom vara den som vet, vad man, vet, som vet vad man håller på med. För, för, för man har så mycket offerhistorier mm. och, och det blir så ledsamt och tragiskt. Men jag tycker att det kommer till nytt, din glada skamlöshet. I det, här, liksom. att det, liksom, att det är inget tillkännagivande, men det tycker det är okej. Okay. Mm. Vad tänker du när, när uh, Johanna berättade här? Det finns ju någon slags, det är en oerhört rak berättelse. Jag har inte hunnit läsa boken än, men, men, men jag, jag kan väl tycka så här, just när ni talar om analsex och sånt. Så jag, jag, jag tycker ju att, att människans kropp är liksom en slags tempel. Det, det är det. Och, och därför tycker jag att man får aldrig får sig på någon, men inte heller på sig själv. Och, och, och tycker man då? att det är roligt och tycker man det är bra, då kan jag, jag kan liksom inte säga något negativt Nej. riktigt. I det. Fast det, det vi talade om var unga tjejer som tror att man måste gå med på någonting för att de känner sig och, och, mer eller mindre tvingade att göra det mm, som du och jag pratar om. Precis, men, men det, det där är just meningen att, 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 att om man lär unga tjejer, liksom, unga killar att, att aldrig gå med på någonting som inte känns mm. bra, för att då då känner man mm. sig själv. Mm, och, och förstör det. så mycket av det som är lustigt. mycket som kan vara fint liksom, mm. att, Ja, du kanske har frågor att ställa till eh, Pimman eller Johanna? Eh, jag, vet, jag lyssnar med stora öron. Jag, jag tycker mig, det är väldigt kul att höra på så här yrkesinformation som majskorn. Jag vet inte riktigt... Jag, jag, jag... Jo, det här, jag Skulle du kunna ha sex med vem som helst? Tror du att, eller, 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 eller bygger det ändå på att det finns en grundläggande attraktion? Det. Är... När man jobbar i någon film så här, många säger men tänk om det är någon jättefus som dyker upp mm. men då handlar det mer om att det spelar ingen roll hur du ser ut så länge du är proffs. Men sen är det skillnad när det kommer till mitt privatliv så alltså jag får väldigt mycket mejl. från någon, alltså jag får snabbbilder, det är höger och vänster <laughs> vill, vill du ligga med mig. Men, och det är så här, men resten av personligheten det, det är ungefär bara för att jag har den här snappen vill du ligga med mig. Men det, jag vill gärna ha att det finns en personlighet och någon form av Eh. Fast det finns en scen här med någon som är lite tjock och lite äldre. som Du beskriver som du, absolut, du blir väldigt upprörd. Är det honom jag ska ha? Nej, men... Och Då så upptäcker du att bakom det så finns det någon som är väldigt bra på att ha sex. Ja, men precis. Ja. Och det är väldigt, jag kan inte säga att jag själv är helt fördomsfri heller. Det, är, det, är som det handlar om mm. liksom, ja, men Man har sett honom och hört om honom. Och liksom, man vet kroppsynda Men sen när jag pratar med honom... Det var liksom, jätteintelligent, supertrevlig och liksom är det här bra för dig du okej okay med det här, då så här wow. Mm. Mm. För, men så här då, om, om du har så en lång dag en på jobbet, det är så att det hänger olika garden liksom här. Eh, och, och sen har du en date på kvällen. Så kan du vara uppriktigt sugen på sex då eller är det mer så att kan vi inte bara ja, prata <laughs> <laughs> rike för, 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 för det det måste ju ställa var en laddning som försvinner ifrån mm. sex ett kommer tillbaka. Det undrar jag också. Ja. Det, det är det faktiskt inte. För att det är, jag ser på det som jag är där och utför ett jobb. Ja. Och sen, när, när man har sex hemma så då är det ju någon som jag har valt som jag är... Tänd på och kåt på. Mm. Det behöver inte vara när jag jobbar framför en kamera utan där Nej, är den här ska du ha sex. Men det, du... Du ja, men det blir ju ibland också. Ibland har du kemi och det, det är jättebra och det är jättebra rytm och mm. allting fungerar och vi har kemi och då är det fantastiskt. Men ibland är det bara, men nu gör vi så här och så här och det är så bra framför kameran. Sen vill jag ha det här, men jag vill tända på någon. men Sen är det alltså praktiskt sagt. Hur kan man göra en avgjutning på en snippa? <laughs> jag förstår liksom utsidan, men hur kan man göra det? kan man inte göra en avgjutning av. Jo, men det man... ja, är. Men <inte> <laughs> Det räcker med mariskonen. Men, men det, det är ju ungefär som en dans. När man ska ha dansställning, tänkte jag. Jag <här> okay, <det> <här> <fråga? här> <här> är det ju så med den här kroppsavgjutningen. Okej, var bara några frågor. Men jag säger ju att inom den homosexuella pornografin så det ser alltid väldigt annorlunda ut de som, de som blir stora de är riktiga kärnor liksom. och och, och att de blir det att det de människor blir inte på samma sätt offer så liksom, mm. det blir och en kompis i Amerika som träffar en av våra riktigt stora kärnor på en bar och, och jag blev så himla och sök så det är av små aktiterna men men, men, mm. men men jag frågade men var han sa it was very mm. att det var inte intimidating så han har liksom inte han, inte, liksom, han hade den här killen i 20 år Eh, och så, det verkar svårt att koppla bort det. I huvudet, så det kunde jag förstå. Men, men du är väl en sån stjärna? Det får man ju ett intryck av. när man läser boken. Eh, du har kontroll, du är inget offer. Och utan eh, väl, 12 000 kommer för att titta på dig. bland annat. Ja, men, ja, men det, är, det är självvalt, och det är absolut, jag har absolut ingen offerroll. i Det här. Mm. här utan det är helt självvalt och frivilligt. Och mm. och jag älskar mitt jobb. Mm. Så... Mm. Mm. Ja, det var en intressant och spännande inblick. Det finns säkert många känslor kring det. En av dem som inte ville hälsa på dig när du är ute på stan representerar också de här människorna som där det är laddat. Dubbelmoral finns det mycket kring det här. Mm. Precis. Mm. Eh, Mark har skrivit en underbar bok. Eh, det är inte så mycket porr i den, men det är väldigt härliga betraktelser. Rosor, min kära bara Rosor. Vi ska prata om den alldeles strax. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. tackar. tackar.